Om du har väldigt tajt med tid, det är för att du förmodligen investerar väldigt mycket energi på fel saker. Att bli framgångsrik har ingenting att göra med hur mycket tid du lägger. Det kan ha med det att göra, men det behöver inte ha med det att göra. För att igen, min framgång, om vi tittar till exempel företagande och pengar, har ju bara att göra med värdet jag ger, inte tiden jag säljer ut. Så de flesta människor tjänar ju pengar genom den här gamla metoden som har sålts till massorna, att du säljer ut timmar för tid, säljer ut timmar för pengar. Och problemet med den strategin blir ju såklart att du säljer ut någonting som är begränsat för att få någonting som är obegränsat. Så det är en dålig ekvation, för att i slutet av dagen, det som händer är till slut att du har ingen tid kvar. Så den strategin funkar inte. Så om jag till exempel idag tjänar mina pengar genom att tänka att jag behöver investera mer tid, då blir det så automatiskt att jag tänker, okej, jag vill femdubbla min inkomst. Aha, det betyder att jag behöver lägga 5 gånger mer tid. Men jag har ju inte 5 gånger mer tid. Jag lägger redan kanske 10 timmar om dagen. Så då tänker man, ja, skitsamma, det kanske inte är värt det. Då vet jag inte. Så då blir man lost. Men när man förstår att det andra alternativet är att du skapar pengar genom att använda mer av din kreativitet, då blir det en helt annan grej, för att du spelar ett helt annat spel. Du spelar inte det längre spel. Du stänger dörren, går ut ur det rummet, går in i ett annat rum och spelar ett annat spel. Att skapa pengar med kreativitet är ju det du vill göra, för att nu använder du någonting som du har obegränsat av. Tid är ju begränsat, men kreativitet är obegränsat. Kreativitet är ju tvärtom ju. Ju mer du använder, desto mer kreativ är du. Så ju mer du använder din kreativitet, desto mer känner du att du är kreativ. Och desto bättre lösningar Just. kommer du till, desto bättre service ger du, kompensationen följer därefter. Så det är två helt olika förhållningssätt. Och detta kommer helt och hållet från vår förståelse av oss själva, pengar, hur vi är programmerade, vår identitet. Men om vi tittar bara på de två, anledningen varför väldigt många människor tycker att saker och ting är påkostade, eller de är väldigt måna om och kan alla priser och så vidare, det är för att de har lärt sig att tjäna pengar genom att sälja ut tid. Och problemet med det blir ju såklart att om du ska gå och köpa någonting, säg att du går och köper en ny bil. Och säg att den här bilen, den nya Volvon, säger du, kostar 300 000. Du står ju där och överväger om bilen är värd ett års av din, säg, lön. Just. Okej, det är ett år av din tid. Okej, eller 2 år för vissa. Så du överväger om bilen är värd 2 år av ditt liv. Och det är klart, det känns ju väldigt dyrt att ge 2 år av sitt liv för en plåtbil med hjul. Så, och det är därför du är väldigt, väldigt uppmärksam, för att det känns som att när elpriserna går upp, du blir orolig. Detta, du blir orolig. För att det känns som att allt, när det går upp i pris, det känns som det kommer kosta dig mer av ditt liv. För att du betalar ju för allting med ditt liv, med tanke på att du tjänar pengarna genom att sälja ut timmar. Så det känns som att allt du betalar med är ju med livet, med tiden. Och då är ju allting väldigt påkostat för dig. Så det är därför man blir orolig, man skymmer undan, man går in i det här defense-modet. Men det är inte så du blir, det är inte överflöd, det skapar ju brist, skapar ju mer brist. Överflöd är när du använder kreativiteten, och kreativiteten använder du genom att hela tiden försöka ge värde till någon. En av de bästa sakerna jag har hört är detta: don't try to be liked, try to be useful. Det är bland de absolut bästa quotesen That's good. och råden jag har hört någon. Do not try to be liked. Försök inte bli omtyckt. Försök göra nytta. När du har den attityden, då tittar du utåt vad någon behöver, och du blir väldigt bra på att hjälpa någon med det de behöver. Och ju fler människor som behöver det, och ju bättre du blir på att hjälpa fler människor med det de behöver, ja, men desto mer kompetens. Så ser du, detta är ba inte baserat på tiden, detta är baserat på hur kreativ och duktig du kan bli på någonting. Så nu när jag tjänar mina 300 000 eller 400 000 eller 500 000, jag behöver inte vänta ett helt år. Jag kanske tjänar det på en dag eller 5 dagar. Så när jag går och köper en dator eller en bil eller mobiltelefon eller halstabletter, allting känns som det kostar samma. För att det känns inte som jag gett mitt liv för det. Och det är därför jag har mycket lättare relation med allting. Om jag tjänar mina pengar genom att sälja ut min tid, jag är väldigt spänd när jag ska köpa någonting. För att undermedvetet, jag vet att okay, det här har kostat mig en vecka, det här har kostat mig 2 veckor, det här har kostat mig ett år. Man säger inte det medvetet, men det är den approachen man har tagit. Men när du som entreprenör
tjänar och du förstår hur du gör det med att höja ditt värde, att skapa pengar med din kreativitet, då förstår du att ja, men helt plötsligt allt kostar samma. En flygbiljett kostar samma som en dator kostar samma som en kaffe. En kaffe kostar, för att när du köper den saken, oavsett vad det kostar, så känns det inte som du har fått mindre av någonting. För att du vet att pengarna kommer till dig genom din kreativitet, och kreativitet är obegränsat. Du har alltid mer av det. Vilket så du har alltid den här medvetenheten om att källan som framkallar pengar har jag tillgång till, och det finns ingen botten. Det finns ingen gräns på det. Och det är game on. Nu, det är klart att du har en helt annan relation till dig själv, till pengar. Du är mycket friare. Du bara, allting är helt annorlunda. Så det är därför detta går till förståelse. Och din relation till dig själv.